Sista hemmamatchen för säsongen för Halmstad, och då kom det 2107 för att se matchen mellan Halmstad och Gais. HBK låg på en 13:e plats, Gais på en 12:e. Båda lagen hade ju givetvis ingenting att spela för. Det märktes lite grann under den här fighten, men det var gästande Gais som tog ledningen, och man gjorde det genom Callum Angus, mittbacken som assisterad av Wanderson, gör 1-0 i den 18:e minuten. Målvakten i Halmstad, Carl Johan Jonsson, har inte mycket att göra. Det är ett starkt mål av Callum Angus. Han verkligen visar vilja här. Sen har vi en ny möjlighet. Kort hörnvariant. Wanderson med en härlig utsida mot lagkaptenen Fredrik Lundgren. Men vilken räddning av målvakten Jonsson här. Bra gjort av kaptenen också. Fredrik Lundgren viktig. Men Wanderson, vilken spelare de har i honom, Gais. Det skulle dock bli en kvittering, och det är faktiskt Johnny Lundberg som i den 39:e minuten nickar in den där. Det är Michel Görlitz, tysken, som står för sitt 9:e assist den här säsongen. Har varit formidabel för Halmstad den här säsongen och viktigt för HBK att kunna behålla honom. Men i nuvarande form så lär det nog vara en och annan klubb som är intresserad av hans signatur. Gais fortsatte sen att köra på, och Wanderson gör sitt 18:e mål för säsongen. Blir delad skytteliga segrare med Tobias Hussein. Men han har totalt 25 poäng och är bäste poängplockare på det sättet i allsvenskan, brassen Wanderson. 18 mål av honom i ett lag som har kämpat om att hänga kvar. Det är en imponerande siffra. Då hade han en måltork under en väldigt lång period också, Wanderson, men exploderat här i slutet. Det var 2-1 målet, det var i den 74:e minuten, och sen så kommer 4-1, eller 3-1 målet, förlåt, i den 84:e, och det är Hallgrimar Jonasson som stöter in den där. Och det är bara för Carl Johan Jonsson att plocka ut ännu en boll ur målet. Halmstad har inte gjort någon bra säsong, men man klarar kontraktet, och det är absolut viktigaste. Återigen så ser vi att det är Wanderson som slår frisparken. Det är en Halmstad-spelare som stöter den vidare mot Jonasson. Och Gais vinner den här matchen med 3-1. Man slutar på en 11:e plats i allsvenskan. Halmstad blir på en 13:e plats, och man får väl se det här som en ganska misslyckad säsong för Halmstad. Gaisarna är nog ganska nöjda med framförallt att ha klarat kontraktet. Låg ju ganska skrynkligt till, men lyftes ordentligt på slutet av säsongen.